Jag gick tillbaka mot huset, fortsatte över landsvägen och gick ut med järnvägsspårets makadam. En grön elektriska gnisslade förbi. Genom de solkiga fönstren såg jag att lokaltåget var fullt av uttryckslösa pendlaransikten. Jag gissade att det på vintern skulle vara smockfullt av tjockt påpälsade pimpelfiskare och ryggsäckarna skulle i sin tur vara proppfulla av mormyrskaspön och maskburkar och medhavda smörgåsar inlindade i smörpapper samt vodkaflaskor. Och på kvällen skulle samma män rödskiftande åka tillbaka till Sankt Petersburgs förorter, halv eller helfulla, med små abborrar till soppfisk med sig. Bland de gamla sommarvillorna och de bortglömda skräpiga tomterna fanns några nya eller halvfärdiga hus. Tomterna omgavs av en 2 meter hög tegelmur. Vid sidan av de smidda järnportarna fanns elektriska lås med kodknappar, övervakningskameror och telefoner för osynliga vakter. Av själva husen syntes egendomliga utsprång och torn, branta tak och mörka fönster. Gangstergotik, kommer jag ihåg att någon hade kallat stilriktningen. Husägarnas yrkeskår påminner mig om Ryskov och jag försökte se ut som en oskyldig flanör som inte var intresserad av något. Jag ville inte att ur någon port plötsligt skulle dyka upp en kille i skinnjacka som sa: "Hör du, du ser bekant ut. Vem jobbar du åt? Och vad fan snokade du runt här för?" I författarnas hus väntade lunchen på mig. Seg kyckling och klimpigt ris. Till efterrätt kompott. Jag åt ensam. Myrskin och CD-märsen hade försvunnit från gården på morgonen. Efter maten knackade jag på Marts dörr. Jag hörde ett jakande läte och öppnade. Mart halvlåg i sängen med kläderna på, rökte och drack vodka. Han var inne på första flaskan men den led mot sitt slut.